1229, förenkla. Det är A där. Är 4x equal 2. Så tar jag 4x dividerat med. Varför ser det ut så? Det är bra. 8. X equal 2. Så tar jag här med 16x. Och där med 8. Och då har vi. Vi kan separera det här då. Vi har 4x som är gemensam faktor. Den som är kvar här är x. Så tar jag här med 1. 4x. Det är bara 1 kvar här. X där. Och sen om vi kan förenkla den här också så att det blir 8 utanför. Så har vi x upp till 2. Så tar jag med 2x. Och därmed 1. Då kan vi kanske förenkla lite till. 4x, jag multiplicerar med x subtraherar med 1 i parentes. Och sen den som är inuti parentesen är en kvadrat. Kvadratingsregel omvänt. Där vi x, därför det är en kvadrat så har vi 2 också. X subtraherar med 1, x subtraherar med 1. Och då har vi den här som 1. Och sen har vi den här blir 1. Och den här blir 2. Så har vi x dividerat med 2. X upp det här med 1. Jag vet inte hur de har skrivit. Men jag skriver annat möjlighet på x upp det här med 2. Nej, det här är x, det är inte 2. Och facit har de skrivit på det här sättet. Okej, b då. 2 A upphöjt till 2 subtraherar med 18 B upphöjt till 2 dividerat med A upphöjt till 2 subtraherar med 6 AB och därmed 9 B upphöjt till 2. Det är inte en kvadrat, det är en kvadrat, men vi har gemensam som är 2. Vi har 2. Då har vi A upphöjt till 2 subtraherar med 9 B upphöjt till 2 dividerat med. Här kan vi se redan. Det här är 3. Den kvadrat, den är kvadrat, den är kvadrat. Ska vi se om jag kan hitta den här 3b. 3b. Och här är a. Och det här är a. Och så har vi negativ 2 multiplicerar med. A multiplicerar med 3b. Så det är 6, negativ 6ab. Och bra. Då har vi en kvadreringsregler omvänt då. Har vi a minus 3b, parentes, a minus 3b, i parentes. Och sen vi kan även faktorisera den. Så det här är en kvadrat. Så med det subtraktion emellan så kan vi ha en omvänd konjugat regel. A och därmed 3b. Sen A subtraherar med 3B. Sen den på andra har vi A subtraherar med 3B. Sen A subtraherar med 3B. Den här blir 1. Hela den här menade jag. Inte bara 3B. Hela den där parentesen. Här har vi 2. Multiplicerar med A plus 3B. Dividerat med A subtraherar med 3B.